Här kommer jag med kaffe. Och hörni, ska du spela lite? Jag tänkte dra en liten. Ja, gör det. Lite. Nej, men vet du att jag tror att du kanske kan minnas den här gitarren, Niklas. För det här är min mammas gamla gitarr som hon fick av pappa när de bodde i Åre. Hur förhåller du till hans musik nu för tiden? Men jag försöker lyssna och spela för barnen liksom, och lyssna själv också, för att det är, så här, det är klart att det är som en hel bank av minnen, och det är något som jag är väldigt stolt över, hans liksom, musikskatt, såklart. Liksom. Tycker jag om hans musik väldigt mycket. Han skriver flera låtar till dig också, har han inte det? Nej, men åtminstone en låt har han spelat. Är det samma? Ja, fast det är ju egentligen en Bruce Springsteen-låt. Han har skrivit en egen text. Jättefin text är det. Ja, den är gullig. Jag älskade att spela med din pappa. Gjorde du det? Sanna, raketerna far över sjöarna. Skogen exploderar och bergen står tysta. Som alltid, de vet hur man håller sig för skratt. Men nere på dansgolvet finns ingen hejd. Allt måste göras nu innan året är slut. Och bandet spelar Take Me In Your Arms, och hela hotellet luktar adrenalin och krut. Ja, du sover och vad du drömmer om vet du bara själv. Sanna, jag önskar jag vore som du. Så liten som du, så stor som du. Igen, bara för en enda dag. Åh, Sanna, snart dansar du i din nyårsnatt. Vacker som få är jag med dig då med min nyårshatt. På sne i grånat hår när du är 19 år. Sanna, dröm om mig natt. Drömma mig natt. Åh, gud, man blir helt så här, det är såna otroliga så här minnesflashbacks alltså. Faktiskt från den där tiden och från så här, gud, både sorgset och väldigt fint såklart. Jag blev väldigt rörd. Ovanligt. Nya upplevelser för mig varje dag. Ja, men det är något med livet. Den handlar ju om något. Dels är det ni två, och så är det alla år som har gått, och sjunger om ett litet barn, och där är du nu. Ja. Men det sjuka är att just nu, där jag är här och nu, här där vi sitter, så känner jag mig för första gången, tror jag, i livet väldigt nöjd. Och så här befriad från massa längtan efter någonting framåt. Och jag vill njuta lite av det. Samtidigt vet jag att längtan är en sån härlig drivkraft, liksom, att man vill någonstans hela tiden. Och det gör ju att man så här stiger upp på morgonen och bara, åh, det där vill jag, liksom. Det där vill jag ha, eller det där vill jag. Men just nu så är jag jävligt nöjd. Faktiskt jättenöjd. Jag är så tacksam så. Det är. Mm. Jag skulle vilja att det bara stannade och var så här. År ut, år in. Vingård, Toscana, värme och så. Det får komma sen. När jag är så där 65 kanske. Pensionär, på riktigt. Men nu vill jag vara här. Det är bara 8 år till dess. Vet du. Inte för mig. Jag kan tala för sig själv. Gamling. Ska du vara 65? Ja. Då är jag 80. Schysst, så du får vänta. Då kan jag njuta av ingården. 15 års regn och mörker bara. Det var roligt. Går den att kicka nu? Ja, det var väldigt roligt. Det var så roligt. Kanske. Det är en växel i år. Är det? Tack för att ni kom. Ska du åka iväg? Ja. Oj, vänta. Juhu! Rösta iväg då.
Nu knyter vi en rosett kring det här lilla paketet. Lärde du dig något, tycker du? Det gör man väl alltid när man träffar människor som har liksom erfarenheter och drömmar och allt möjligt som de delar med sig. De är ju väldigt generösa med sina upplevelser. Det hade jag inte riktigt förväntat mig faktiskt. Men det känns som att de har bestämt sig för att ta kommando lite över berättelsen om dem själva. Ja, det är bra jobbat också. Kunna få det och fortfarande hålla ihop. Mm. Att de vill ju ha varandra. Och det är ju en himla fin berättelse. Ja.